Idag är vi ute och letar efter vårpigga grod- och kräldjur. Och har man otrolig tur som vi hade nu så kan man se och till och med kanske lyckas fånga en sån här skogsödla. Det här är en verklig doldis. Som ni ser så är den alldeles brun, så den smälter in väl i miljön. Men prasslet när den springer avslöjar den sig. Och då kan man ha tur att få se den om man, eller till och med lyckas fånga den som jag gjorde. Och det här individen som jag har i handen här, det är en hane. Det kan man se om man vänder på skogsödlan och tittar på undersidan. Så är den så här vackert orange. Honorna är gräddvita, gräddgula, enfärgade. Men hanarna är så här vackert pråliga.